Ja, välkomna till denna föreläsning nummer 9. Vi ska prata om interpretatorer. Det vill säga, kan man säga, en kompilator som inte bara kompilerar och översätter utan också faktiskt kör program. Och bland de sätt som man kan göra det på så ska vi titta på att exekvera syntaxträden. Vilket kanske är det lättaste sättet att köra programmet. Och även stackmaskiner, till skillnad från stackmaskiner som vi har sett på labbarna i 2.5 och 2.9-programmen, så ska de här också kunna ha kontrollstrukturer, loopar och ifsatser och sånt, vilket kräver att de har hopp i de stackmaskinerna. Hopp kan man ställa i koden. Och om vi hinner så har vi kvar lite automatisk skräpsamling och relaterade saker från förra gången som inte riktigt har ganska berätta om referensräkning och lite mer om konservativ skräpsamling. Interpretatorer nu. Ja, man kan göra en interpretator på flera sätt. Ett sätt är ju att allt eftersom man läser in källkoden, rad för rad, utföra. Om man till exempel tittar på skalskript i Unix så är det ungefär så de funkar. Jag skriver allt eftersom man läser källkod. Det är nu lite begränsat det där sättet, för att om man till exempel har en funktion som ska anropas. Ja, hur gör man då? Om man har den funktionen definierad som en funktionsgrupp och så senare i programmet, ja, då går det ju inte att anropa den. Man måste göra det innan. Och en del andra problem. Så det man oftast gör är att vi har en fas där man läser programmet, går igenom hela källkoden. Och sen kan man köra. I alla fall om man ska göra lite mer avancerad interpretation för Java och sådana språk till exempel. Så då kan man ha nästa fasmetoden som jag kallar den här. Att efter att man har kompilerat och genererat kod och allting, ja, då kör man en fas till. Direkt efter kompileringen så att säga. Och sen så kan man ha, vi kan skriva ett separat steg, en abstrakt maskin, till exempel Java är ju så att man kompilerar med Java-kompilatorn, men inte till maskinkod för en bitprocess, utan man kompilerar till bytecode för den abstrakta Java-maskinen. Och sen är det Java-maskinen då som är kompilatorn. Det är ju en interpretator för att den interpreterar bytecoden, men kompilatordelen är en separat kompilator. Även C-sharp funkar ju på det viset. Hur går det då till när man kommer till antingen om det är en fas till kompilatorn eller separat steg? Ja, då kan man också göra på olika sätt. Och en variant, det som vi ska börja med här, det var alltså att exekvera syntaxträden. Och tanken med det som vi ska gå in lite djupare på, det är att har vi ett träd. Nu ritar jag bara början på trädet och sen under plusnoden här så finns det bara 17 som helst. Tanken här är att ja, vi börjar med ett rekursivt räkna ut vad det här blir. 12 eller vad det kan bli. Och sen rekursivt med den här biten. 3. Och sen när vi har de här värdena från trädet, ja, då kan vi plussa ihop det och få 12 plus 3, 15. En annan variant är ju att generera kod för, det går ju att ha olika typer av
maskiner. Man kan ha en registermaskin, men stackmaskiner är lättast. Och det kommer vi att jobba med här. Och sen kan man ju nämna git. Just in time. Kompilering. Att man genererar bytecode eller någonting sånt. Och sen precis när man ska köra programmet, då kompilerar man till riktig maskinkod för just den processen. Så då är det, kan man se det som en kompilator uppdelad i två steg. Först kompilering till den interpreterbara maskin eller bytecode eller vad det är. Och sen en riktig kompilering. Och det vi ska börja med då, det är att titta på hur gör man då för att exekvera träden. Tar vi ett exempelträd, eller ett exempeluttryck kan vi börja med. 2 gånger A plus 4. Då bygger vi upp ett träd. Och säg att vi har någonting i den här stilen och vi förenklar lite. Vi har en plusnod, en gångernod och sen har vi en talnod som säger att det här är talet 2, ett löv. Och en lövnod för den här variabeln A. Och här borta behöver vi en lövnod för talet 4 också. Ja, principen är ju att rekursivt beräkna värden av trädet. Så att när vi kommer till plus här, då ska vi börja med att räkna ut det här. Och när vi kommer ner där, och då ser vi att det står gånger. Och då kör vi rekursion igen. Går ner här. Och att vi går ner längre och ner trädet. Och sen när vi kommer hit, ja, talet 2. Om vi ska beräkna värdet av talet 2. Ja, det är inte så svårt, det blir ju 2. Och sen, för att kunna gånga här, så måste vi gå ner där. Vi anropar exekveringsfunktionen rekursivt med det här trädet. Vi kommer ner till A. A, då måste vi ha någonstans att slå upp värdet av A. Så att för att kunna jobba med variabler så måste man ha någon typ av omgivning med variabelvärde. Vi har ju sett att man i symboltabell så kan man lägga in värdefältet. Så vi slår upp vad A har för värde just nu. 17 kanske. Och nu så kan vi ju beräkna det. 12 eller 2 gånger 17 blir 34. Skickas upp det här. Och för att kunna räkna ut vad plus blir så går vi ner rekursivt i det här trädet. Vi hittar talet 4. Vad är värdet av talet 4? Jo, det är 4. Så att vi skickar upp en 4. Och här så kan vi plussa ihop 34 och 4. 38. Och vi ska skriva det som en funktion också. Det blir inte särskilt komplicerat egentligen. Som sagt, vi behövde någon typ av omgivning med variabler och deras värden. Ja, jag sa att när man kommer ner, när man har rekurserat sig ner till en identifierare så slår man upp dess värde och returnerar upp. Det där är ju inte alltid sant att man gör så. Har vi till exempel A är lika med A plus 2.
det där, hur ser det trädet ut? Jo, om jag inte ritar så där noga utan bara ritar upp ett enklast möjliga syntaxträd. Ja, då får man förstås inte rekursera sig ner här och hämta värdet på A just nu. Utan där har vi det vi kan kalla L-value, left value, alltså det står till vänster om likhetstecken. Vi ska jobba med själva variabeln och inte med värdet. Däremot när vi går ner här, ja, då rekurserar vi oss ner till A. Och här är det A's värde vi ska ha, som kan fortsätta att vara 17. Och plus 2, då får vi 19. Och när vi ska utföra det där, ja, då är vi inte så mycket intresserade av vad som kommer ut där, utan det vi är intresserade av är att ta variabeln, själva variabeln där, och lägga i det där värdet. Om man har satsen med kontrollstrukturen, så länge som i är mindre än 2, utför i lika med i plus 1. Ja, trädet för det har vi ju sett att man gör till exempel så här, att vi har ett villkorsträd och ett kroppträd för kroppen. Och det kan se ut så där, så länge som i är mindre än 2, utför den här tilldelningen av i är lika med i plus 1. Och då är det ju inte bara att gå ner rekursivt och räkna ut först det där och sen det där. Då blir det ju konstigt. Där ska det ju vara en loop. Så att då får man helt enkelt göra en while loop. While funkar ju så att man kollar villkoret. Om det är sant så kör man kroppen och sen går man tillbaka. Kollar villkoret, är det sant, kör man kroppen och kollar på det. Och så vidare, ända tills det blir falskt. Och så fort det blir falskt så hoppar man ut. Och då får man ju göra det. Vi beräknar villkoret genom att anropa execute eller funktionen eller vad det heter, rekursivt för villkoret. Är villkoret sant? Ja, i så fall kör vi kroppen på while. Och när vi gjort det, ja, då går vi tillbaka. Kör det här villkoret en gång till. Är det sant? Ja, vi kör med kroppen. Gå tillbaka. Är det sant? Ja, så och så vidare. Tills det blir falskt och hotar ju. Så att det blir ju en while loop även där. While villkoret beräknas till sant. Kör kroppen. Och innan jag visar lite kod här så ska jag nämna i alla fall funktionsanrop. Hur hanterar man funktionsanrop? Ja, en sak är ju att i en funktion, låt oss säga, om jag skriver med C-syntax här nu. Det är alltså en funktion som tar ett heltal och returnerar heltalet plus 2. Om jag ska köra den här funktionen, en sak som dyker upp, det är ju att jag har lokala variabler i form av den här parametern. Och om jag då redan i min omgivning, i min symboltabell, har det då, ja, då dyker ju upp ett annat A. Och då måste jag på något vis hantera det. Ett sätt man kan göra det är att jag allokerar en ny omgivning, en ny symboltabell för lokala variabler i funktionen när jag gör anropet. Jag lägger i argumentvärdena och sen blir jag i funktionskroppen och jobbar. Ja, då slår jag först, i första hand i alla fall upp i den här nya omgivningen, den här nya symboltabellen. Och sen när jag klarar att returnera, ja, då kan jag slänga den omgivningen. Då finns ju inte de lokala variablerna kvar där. Men vi kommer inte att jobba med funktionsanrop nu på labbarna. Jag säger bara det. Okej.
Låt oss titta på lite kod då. Vi ska ju i labb nummer 6 som vi ska göra precis det här. Om man då tittar på execute-funktionen som ska köra ett sånt här träd. Ja, den returnerar heltal. Värdet av uttrycket eller vad man kör. Och som argument så tar den en pekare till en nod som är då rotnoden i det trädet, eller subträdet som man ska köra. Och det lättaste, ja, det var väl om det var ett tal. Det vill säga, vi är här och ska räkna ut värdet av 2. Det är inte så svårt. Så att om trädtypen, vi kommer ihåg att vi hade typfälten. Om det är lika med ett tal, vi kan säga att det var num, ja, då returnerar vi talet. Och vi skriver return, tree, pil. Och sen hade vi någonting i noden, då, den här lönnoden, som angav vilket tal det var. Här har jag skrivit which number, men fält kanske inte value. Det är lättaste fallet. Näst lättaste, ja, det är ju vi kommer ner här och det är en identifierare. Nej, fel, inte där. Där kommer vi ner. Och det är en identifierare. Ja, då ska vi slå upp värdet på den. Så jag skriver else if tree field type är lika med id. Ja, då får vi ett fält i den här lövnoden som till exempel heter which ID som talar med numret på identifieraren. Och då ska vi bara slå upp i symboltabellen dess värde. Så jag skriver return och sen symtable som är symboltabellen som är en array med ett antal platser där varje variabel har ett nummer som man kan använda som index. Och då använder jag tree, pil, which, id på det här viset. Ja, där har jag variabelnumret på a eller vad det är. Så jag slår upp i symboltabellen. Och sen hade vi lagt till ett value där. Så att jag returnerar variabels värde. Else, if tree, type är lika med plus. Ja, nu har vi ju fallet att vi ska plussa ihop de två subträdenas värde. Och det första vi måste göra då, ja, det är att beräkna de där. Det vill säga att vi använder execute rekursivt för att räkna ut först det där och sen det här. Så jag gör ett par variabler, jag kallar dem arg 1 och arg 2. Så. Och de får värdena då av att rekursivt anropa execute med och sen har vi någon typ av sätt att komma åt vänster och höger subträd. Låt oss säga att det finns en array som heter subtrees som man kan komma åt index-noll i för att få det vänstra subträdet. Och så kan jag anropa execute tree pil subtrees 1 för att komma åt det högra subträdet. Och har jag fler subträd så heter de ju 2 och 3 och vad det kan behövas. Så, då har jag då räknat ut argumenten. Och så plussar jag ihop dem och returnerar resultatet. Så jag skriver return arg 1 plus arg 2. Ja, det
kunden har skrivit return, execute, bla bla bla, plus execute, bla bla bla. Det här kanske är lite tydligare. Och så fortsätter jag här borta. Else, låt oss titta på, inte while-loopen här, utan låt oss titta på if-satsen. För att if ser ju ut som så att, ja, vi har ett villkor, vi har en sant-gren som ska köras om det är sant, villkoret. Och vi har en falsk-gren som kan vara tom. Så om tree-peel-type är lika med if, hur gör man då? Ja. Vi kan ju börja med att räkna ut villkoret. Int condition är lika med, ja, den ropar execute tree peel subtrees 0 för att räkna ut villkoret. Och sen är det ju så att om det är sant, då ska jag köra sant-gren. Om det är falskt, ska jag köra falsk-gren. Så att jag skriver så här, if, con och, ja, vi kan ju följa, antingen kräva att den ska vara 1 för att räkna så sann. Eller så kör vi som vanligt i C då att 0 räknas som falskt och allt annat som sant. Ja, om det är sant, då är det ju sant-grenen vi ska köra. Return, execute, tree, peel, subtree, 1. I annat fall så ska vi köra falsk-grenen. Det vill säga else, return, execute, tree, peel, subtree, 2. Så. Och så vidare för alla de nodtyper vi har i trädet. Frågor på det? Det är ju ett väldigt lätt sätt att göra en interpretator. Vi behöver inte generera någon kod, utan vi tar syntaxträden som vi bara kör. Det är grunden för hur Lisp fungerar. Ja, även om man förstås kan kompilera Lisp om man inte behöver, man behöver inte köra trädstrukturer. Ja. Då ska vi titta på stackmaskiner och grunderna kan vi väl vid det här laget. Tanken är ju att om vi har ett uttryck i vanligt infix, det vanliga skrivsättet, 2 gånger 3 och 4 gånger 5, ja, då först parsar vi det där, inser att gånger ska göras först. Så att först ska vi räkna med 2 gånger 3 och sen 4 gånger 5 och sen plussa ihop dem. Så gör vi om det till postfix.
2, 3 gånger ihop, 4, 5 gånger ihop och sen plus. Och när man kör det där sen, ja, då är det, om det kommer ett tal som tvåan, pusha på stacken, kommer en trea, pusha på stacken, kommer en operator poppa så många argument som man behöver, i det här fallet två, räkna ut resultatet, de två värdena, multiplicera på dem, och sen pusha tillbaka resultatet. Och ska vi skriva det där som programkod som påminner lite om den som ni kommer att använda i stackmaskinen som finns i labb nummer 7 för oss i den labben. Så kan man skriva så här någonting. Push 2, push 3 gånger, push 4, push 5 gånger plus. Då har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 instruktioner som räknar ut vad det är. Men, som vi har pratat med Vera på labbarna, när det gäller variabler, då har vi det här med L-värden och R-värden som man i alla fall kan så i C-programmering. Står variabeln till vänster eller till höger om likhetstecknet? A är lika med 2 gånger A plus 3. Den vanliga infixnotationen ser ut så här. Och vem vet, det kanske till och med ska vara semikolon. Så gör vi om det till postfix. Det vill säga, lägg variabeln A på stacken. Ta 2 och lägg på stacken. Lägg variabeln A på stacken. Gångra ihop 2 och A. Lägg 3 på stacken. Plussa ihop resultatet och multiplikationen med 3. Och sen kommer tilldelningen. Då kommer det vara så att på stacken ligger A och sen ett resultat av beräkningen. Och problemet där, det är ju att de här två A:na som står här är helt olika saker. Om jag lägger, eller här är det ju förstås värdet av vad vi ska jobba med. Det är ju det vi ska räkna med sen. Men här, det här ordet som står här, då är det ju variabeln i sig vi är intresserade av. Och pratar vi 2.9-programmet på labbarna, då är ju skillnaden mellan att använda A:s lexikaliska värde, variabelnumret, 3 eller vad det kan. Till skillnad från A:s värde, det som står i symboltabellen, att A har nu värdet 177 eller vad det kan vara. Och ska man då generera instruktioner ungefär på samma sätt som här, och då måste man skilja på A och A. Så på något vis måste man säga att det här är ett L-värde och det här är ett R-värde. Jag vet att om det ni gjorde på labbarna så var det inte så att ni faktiskt pushade variabelnumret på stacken. Det var många som använde en separat variabel till det. Och det kan man göra också. Men nu blir det lite av en speciallösning. Att parsen hittar någonting som ska tilldelas här. Och då är speciell variabel i själva parsen. Sparar man undan vilken variabel det är. Och sen använder man stacken bara för att räkna ut det här resultatet. Men den som jag tycker smidigaste metoden, det är att lägga även variabelnumret på stacken. För där har man ju plats att lägga så. Och ska vi göra kod för vår stackmaskin? Ja, då kanske det ser ut så här någonting. L value A.
kurs 2. R. Vad är det då? R value kanske. Ja. Gånger. Pushar vi till 3. Plusar ihop. Och sen kommer tilldelningen. Och som sagt, då ligger ju på stacken längst ner i bröllit först. L value, alltså A's variabelnummer. En referens till själva variabeln på något vis. Och sen ovanför det så ligger resultatet av de här efterkommande uträkningarna. Värdet som ska läggas in i oss. Så att när tilldelningsoperatorn ska utföras, ja, då har vi precis som vanligt de argument som behövs liggande på stacken. Okej. Okay. Det var med enkla beräkningar och tilldelningar. Och nu ska vi komma in på det med kontrollflöden med hopp. Nu skulle jag egentligen vilja ha som exempel om riktig stackmaskin. Och jag har hört att Java-maskinen, alltså JM, eller Java-maskinen som kör Java-bytecode, att den är en stackmaskin. Jag har inte koll på exakt hur det funkar, men jag har hört att den är en stackmaskin. Men vi får nöja oss med den här. Den här stackmaskinen som vi kommer att titta på sen. För att kunna göra saker här nu så behöver vi ett antal instruktioner. Vi behöver till att börja med programlägen. Labels eller programlägesetiketter som man kan säga på sats. Som då bara är en plats i programmet som man vill hoppa till. Och det här är då egentligen ingen riktig instruktion. Det gör ju ingenting. Det är bara ett sätt att kunna ange att den här adressen i programmet, den heter någonting, label 17 till exempel. Och så kan man göra hopp till 17. Vi ska också ha ovillkorliga hopp. Man skriver till exempel jump, jump. 17, så hoppar man dit. Och vi vill också ha möjlighet till villkorliga hopp. Så jag inför go force och go true. Och som alla andra operationer så jobbar de med stacken. Det vill säga man tittar på stacken. Vad är det som i det här fallet ligger överst på stacken? Vi tittar på det översta talet som ligger på stacken. Är det sant eller är det falskt? Det vill säga om vi tänker i C-termer. Är det icke-norm eller är det norm? Och så kan du då hoppa till 3 eller 45 eller vilka label du vill hoppa till. Och sen så kanske kan räknas som kontrollflöde också. Vi behöver något sätt att stanna. Maskinen ska sluta köra de här. Om vi då börjar med if-satsen. Vi såg ju nyligen hur man kunde göra det om man exekverar syntaxträden. Men nu ska vi då generera kod för stackmaskin. Och om vi har källkod här, if a är större än 2, så ska vi utföra a är lika med a plus 1. Gör ingen else-gren, men den är ju optional så att vi har gjort på. Och ja, hur ser trädet ut? Jo, vi har villkoret, A är större än 2. Vi har kroppen, eller sandgrenen rättare sagt. Att A tilldelas
2+1. Och förmodligen har vi gjort det här nu så att det alltid finns en falsk gren i den här och den är då null. Jag ritar så här för att visa att null. Och hur funkar en if-sats om vi ska uttrycka den med hjälp av hopp? För det här är egentligen bara ett sätt att gömma gången. Ja, det första man gör det är ju att räkna ut villkoret. I vårt fall, A är större än 2. Och är det där sant? Ja, i så fall ska vi gå till santgrenen. I vårt fall med tilldelningen. Men är det falskt? Det var inte sant villkoret. Då hoppar vi över santgrenen. Så här nere behöver vi en label av något slag som man kan hoppa till. Och om det var sant, ja då kör vi santgrenen och sen fortsätter vi till det. Och ni kan ju säkert tänka hur det blir med en älsgren. Då får man ha ett hopp till älsgrenen här och så får man köra den. Och då behöver man ett litet extra hopp efter santgrenen så man inte automatiskt fortsätter med älsgrenen. Ja, hur gör vi stackmaskinkod för det här? Det här är ju ett flödesschema. Ja, vi börjar med att lägga ut villkoret. Och hur ser det ut då? Jo, vi tar värdet av A, R value A. Vi pushar dit 2 och så utför vi operationen större än. Precis som vanligt, pusha operatorerna på stacken när det kommer en operator. Poppa så många argument man behöver, räkna ut och lägg tillbaka resultatet. Så att större än är en operator som poppar jämför och pushar resultatet. Om det där var falskt, ja då ska vi hoppa till efter här. Så jag skriver go false. Och då får vi hitta på ett labelnummer, låt oss säga 1. Och här nere har vi då label 1 som vi kan hoppa till. Och i sandgrenen här, ja, då är det tilldelningen. Så att vi börjar med L-value A, R-value A, push 1 plus lika B. Om jag ramar in de där två rutorna, så är ju det förstås villkoret och santgrenens kod. Medan det som blir kvar, GoFalls 1 och Label 1, ja, det är ju själva if-satsens kod, kontrollstrukturen. Jag skriver själva if-satsens. Och det kommer att se när vi fortsätter. Man får den där fina blockstrukturen på allting. Om jag ritar en ny röd ruta. Ja. Den stora rutan är hela if-satsen. In i den så finns ett block med villkorets kod. Och ett block med santgrenens kod. Och hela det genererade programmet kommer nog att bli sådana här rutor inuti. Och det kommer aldrig att bli att de överlappar varandra på ett konstigt sätt. Så kan det förstås bli efter att man har optimerat det här. Men själva kodgenereringen genererar alltid blockstruktur. För det är ju förstås så att om man tittar på en kod som är kärnkoden. Ja, den ska alltid ge
samma kol som resultat. Och samma sak där uppe, den kolsnutten ger den där målkoden för startmaskin. Så att det blir Lego med byggklossar här. Okay. Hur gör man då när man genererar startmaskinkoden? Jo, det går ju att göra genom att först bygga upp syntaxträdet så här. Och sen jobbar man i syntaxträdet. Det kan vara det smidigaste. Men det går att lägga ut koden direkt i parsen. Det har vi ju sett att det gick att generera postfixkod, vilket är vad det är lite enklare varianten, direkt i parsen. Och det kan vi göra här också. Säg att vi jobbar i Jack eller Bison. Och vi har en sats som består av nyckelordet if. Det består av vänsterparentes. Det består av ett uttryck. En högerparentes. Och sen en sats till. Ja, då kan vi göra en semantisk aktion som genererar kod. Och det första vi ska göra, det är kanske att generera ett nytt labelnummer. För om det kommer en if-sats till efteråt, och då får jag inte kalla labeln där för ett den också. Utan jag genererar ett unikt labelnummer så att jag skriver int after är lika med get new label. Jag anropar en funktion som ger mig ett labelnummer som är ett annat stigare. Och sen om vi tänker oss att dollargrejerna som Jack eller vi som genererar, det är den där koden. Och så fuskar jag lite grann för att det här är, kommer inte att gå att konkurrera som senare av DSL-kod. Jag tar koden från expression. Om det här är $1, $2, ja, koden från expression är $3 och koden från satsen sats är $5. Och det jag ska göra är att ta villkorskoden i $3. Lägg till en GoFunds, eller GoFunds. Lägg till $5 som är samtidighetskod. Och sen lägg till en label. Det är ju det som blir koden för if-satsen. Så att jag börjar med $3. Och sen kommer det här som är pseudokod. Att jag använder plus för att kedja ihop kodsekvensen. Hade det varit C++ hade det gått att göra så här, men inte i C. Och sen behöver jag instruktionen. Då skriver jag insta här för att generera en instruktion. Go false, och vart ska jag hoppa om det är falskt? Jo, jag ska hoppa till den här labeln som jag har kallat för after. Och sen skulle jag lägga dit santgrenens kod i $5, kommer den ifrån. Och sen behöver jag labeln på slutet så att jag plussar på instruktionen label, komma, after. Så. Och slut på den semantiska aktionen. Då genererar man alltså stackmaskinkod direkt i reglerna i Jack. Okej. Okay. Så efter rasten tittar vi på Wire också. Den första rasten.